Tjena, nu ska ni med till Fanzingo-huset. Det ligger där borta, häng med. Jag har kommit så här långt, så spelar det ingen roll om du går den här nedre vägen eller den här övre vägen. För det är ungefär 5 minuter att gå rakt fram sen. Idag väljer jag den nedre vägen. Ja, nu är det typ 3 minuter kvar att gå. Bara raka vägen på den här stigen. Så snart är vi framme. Snart måste jag välja igen hur jag ska gå över vägen eller nedre vägen. Okej, när man har kommit så här långt så tror man att man har gått vilse, att det är liksom fel. Men så är det faktiskt inte, utan nu är det väldigt nära. Och då kan man kolla på skyltarna, häng med. Här står det faktiskt Fanzingo på skylten, som hjälper lite grann, håller i handen. Så nu ska vi följa skylten den här nedre vägen. Häng med. Sen har vi ju faktiskt till och med en hand med boll där borta, med bollen. Som pekar bort Fanzingo huset till. Så bara följa efter den också, följa pekfingret där. Tja, nu är vi framme. Varmt och skönt här inne. Välkommen in till Fanzingo. Dörren är alltid öppen för er. Hej! Mitt namn är Zid. Jag jobbar här i Fanzingo med musik. Nu ni ser jag sitter i musikstudion, så vi börjar med house till hippa, vad som helst. Ni, dörren är öppet, ni är välkomna. Så nu håller jag på med att göra en musik eller fixa den lite till bara. Så. TV och musik. Tjena! Här inne i studion, här kan vi göra radio och musik. Man kan spela in. Man kan spela in prater och så att det ska låta så här rent och sånt. Men såklart rappa eller sjunga eller så. Så det är ljudisolerat. Om vi stänger dörren där bak så får du se hur det låter när man stänger till det. Då kan man göra ett test. Där. Ja, det är ganska bra. Så är det. Välkommen hit och gör lite radio med oss. Fortsätter jag. Intresserad av media, kolla hit. Du lär dig allt från film och musik. Det finns också radio, det finns tv-sketcher. Det finns massa att göra på Fanzingo-stället. Tja, det här är klipprummet. Här kan man sitta och klippa film om man vill. Och då betyder det att man har spelat in massa material. Så kan man sitta här som har två skärmar så att det är lättare att se liksom, och klippa film. Så då bokar man in det här rummet, så sitter man här så länge man har bokat rummet. Till exempel om man har gjort musikvideo kan man göra här. Eller om man spelat in, så kan man synka liksom, ljudet och bilden och sådana saker. Tja, och om allting det här låter komplicerat så behöver du inte vara rädd. För att är man nybörjare så är det perfekt. För då kan du komma hit, och du kanske ska komma hit först på filmverkstad. Eller på medieverkstad som vi också kallar den. Den är här varje torsdag mellan 17-20. Och då får du hjälp att göra film eller berätta din idé vad du vill göra. Just det, du får inte hjälp av mig. Det får du ju av dig ju. Eller hur? Vänta. Ska vi se.
Hej alla, jag heter Leila och jag brukar vara här tillsammans med mina kollegor på torsdagar. Och ni är jättevälkomna att komma hit från 5 till 8. Följ med mig. Här brukar vi arbeta med datorer, skriva manusar, prata om era filmer och allt som ni har gjort, radioenkäter, vad som helst. Klara så brukar alla samlas här med popcorn och dricka och allting och kolla på filmer. Så coolt. Missa inte att komma hit för då missar ni något stort. Tja, är ni kvar? Vad bra. För att det är egentligen allt vi hade att erbjuda. Hoppas det är tillräckligt intressant för att komma hit. Nu ska jag chilla lite och kolla på lite film. Men vill ni veta lite mer om oss så kan ni gå in på vår hemsida här, fansingo.se. Och like oss här på Facebook. Och då får ni ta del av alla erbjudanden som vi har. Och när workshopen är, eller när det finns, när det är öppet där och så. Ja, det var nog allt. Hoppas det var fint. Nu ska jag bara klicka bort er och titta på film. Hej då!